God morgon. Det är måndag idag och alla barnen är, ja, jag vet inte, de är på förskolan i alla fall allihopa. Samtidigt, ingen hemma. Så att jag har haft lite svårt att komma igång på morgonen, ingen som liksom har dragit igång mig. Så jag har försökt jobba lite grann det jag kunde från telefonen, datorn och sådär. Så att nu är klockan, jag vet inte, strax över 10 ungefär. Så att jag tänker att det är dags att dra igång i dagen. Ni vet ju att möter jag var inbokad klockan 13. Så det måste jag komma ihåg att inte missa, säger man så. Ja, jag ska inte missa det i alla fall. Vi pratade ju förra vloggen om hur långt bort jag hamnar. Kanske jag inte ska sitta så här långt bort. Vi pratade ju förra vloggen om det här med att ändra om rum och hur man ska lösa det mest praktiskt. Men bäst för alla, liksom. Och vi har inte kommit på någon den där extraordinära, jättebra lösningen på något vis. Men det är klart vi har funderat på det. Och min fundering är ju fortfarande det här att göra om i köket lite grann. Och jag tänker man skulle kunna börja med att göra om. Ni vet att vi har de här fyrkantiga skåpen som sitter på väggen. Om man skulle ta bort dem och byta ut dem mot högskåp. Nu är problemet att vi har ju ett kök. Vi har ett fönster i köket som gör att vi inte kan ha skåpen 60 djupa så som vi kanske skulle vilja. Utan de kanske bara kan bli 30. Eller jag vet inte om det finns grundare eller någonting mitt emellan 30 och 60. Det måste jag kolla upp. Jag ska kolla det på IKEAs hemsida för att se hur det skulle kunna gå att lösa där. För att få mer förvaring i köket. Och därmed kunna ha alla grejer som nu är i Tures rum där. Så har vi löst, liksom kommit en bit på vägen. Vi har fått ut allt rat från, alltså kontorsgrejer från hans rum. Om man säger så. Jag tänker att vi får ta en liten bit i sänder för att någonstans landa i det där perfekta. Visst låter det bra? Vi ska gå in i köket och kolla. Ska jag visa er hur jag menar. Här ser ni. Det här fönstret som är här. Det är lite för mycket till höger. Om man kollar här så jag vet inte. Jag måste ju mäta. Men från den här listen och in dit är det inte 60 cm. Men tanken är då att man kanske kan ta bort lite leksaker härifrån. Ta bort de där skåpen, kanske sätta dem någon annanstans. Och då istället få till alltså stora högskåp hela vägen här, två stycken. Jag måste bara mäta lite grann för att se om det ens är möjligt. Men det borde inte vara något problem, tänker jag. Sen måste jag titta vad IKEA har för alternativ. Det kan ju faktiskt vara så att vi kan få plats med två 60-skåp och ett smalare också. Jag måste mäta, för det är omöjligt 180 i alla fall. 120 kan jag ju se att det är. Jag ska leta efter en tumstock. Som ni ser så har vi inte det ultimata YouTube-köket. Vi har alldeles för mycket, det är bra med ljus, men vi har alldeles för mycket fönster som gör att det är mörkt istället på bild. Men det kan jag inte göra så mycket åt just nu. Vi ska se vad det är snyggt den här bara. Hade man en himla tur skulle man kunna få in två 60-skåp och ett skåp. Det hade ju varit optimala för att liksom maxa. Och men det gör ju ingenting här. Hade man, det allra mesta var att man kunde ha med upp i taket för att man får ut det mesta av ytan. Jag ska kolla på hemsidan vad som finns där. Så där har jag försökt rita upp. Men, ser ni här? Jag kanske ska få den här bilden först. Ska vi se. Den bilden. Alltså här är ju köket. Nu är det inte exakta mått utan här har vi ju diskbänken och hällen nu. Och här har vi matbordet. Om ni känner igen er.
Men då är alltså tank, här går ju den här köksön ut som vi har nu, rakt ut liksom. Så tanken är då att vi flyttar och gör en köksö här utav fyra sådana här skåp. Och här kommer då högskåpen. Och här tänkte jag att vi kanske kan flytta ner de här skåpen på väggen och återanvända dem för att göra en sittbänk under köksfönstret. Jag ska se om ni kan se bättre när vi får en 3D bild på det hela. Så att lite närmare kanske. Kommer man inte närmare? Jag vet inte om ni ser. Vad tror ni? Då kommer liksom bänken här bakomför. Och sen skulle jag vilja ha, alltså skivan här ska vara lite längre så man faktiskt kan sitta. Då blir det ju trixigt att komma åt de här skåpen, tänker jag. Men här får man ha sånt där, ja, sånt som man inte använder så ofta. Du vet, tallrikar man fram till jul och glasskålar och ja, men sånt där som inte används så ofta. Då skulle man ju även, om man vill, kunna ha de här lådorna till att ha, ja, men leksaker i, för barnen kommer ju alltid åt och kan dra ut i alla fall. Ja, man får se. Men saker som inte används ofta är väl kanske rimligt att ha i dem om man nu ska ha stolar framför. Det som är tråkigt är väl kanske att man sitter då med ryggen mot köksbordet om man sitter där. Men nej, det får inte hjälpas. Jag skulle ju vilja fälla in en, jag ska ta tillbaka den där igen, i här. Fälla in så man kan ha köks, nej, vad heter det? Inte köksön, det här är ju köksen. Men själva skivan, nej men gud, vad heter det? Den man lagar mat på. Induktionshällen. Att man hade den här. Men då är frågan, behöver man ha vatten där också? För annars kommer man behöva springa liksom med köks, alltså med kastrullerna från, alltså som ni ser här då, nu är det saker fram här. Men vattnet är där, då ska man behöva springa hela vägen hit till dit med vatten. Så då är frågan om man kanske behöver ha, alltså man har kvar den där hon där, men att man även behöver vatten här. Jag vet inte. Ni som har köksö på det viset får gärna tipsa om, får gärna tipsa om hur ni har gjort. Det är så svårt när man sitter så här och bara spånar. Alltså att flytta induktionsceller ska inte vara något problem. Det är liksom bara ta hit något som kan fixa el. Större projekt är ju vatten som vi inte kan bara, alltså vi har ju pannrummet och vatten alldeles under oss. Problemet är ju att vi har vattenburen golvvärme i klinkersgolvet. Så att det är ju inte bara liksom att chansa och borra heller och dra upp vattenrör, eftersom man vill ju inte förstöra golvvärmeslingorna som ligger i golvet. Men de kanske kan lösa det. Jag vet i alla fall att när vi bodde i vårt hus i Vildal i Göteborg, då var en kakelplatta som, eller vad var det som hände? Nej, golvvärmen slutade fungera, och jag vet att det var någon hantverk som hade varit där när vi la golvet, och jag vet att jag såg att han tappade en skruvmejsel rakt ner i golvet, och sen tänkte jag inte så mycket på det nu mycket mer så där, utan ja, han tappade den, men det gick nog bra, tänker man ju. Tjena. Ett tag därefteråt så funkar det ju inte givetvis när de hade lagt klinkers uppe på. Och då vet jag att de hade typ en värmekamera där de kunde liksom se vart de här elslingorna, det var el då, men vart de gick. Så jag tänkte det kanske går att göra samma sak med den vattenburna värmen, att man kollar med en sån här kamera för att se vart man kan borra för att få upp vatten. Ja, det är dagens fundering på omgörande. Jag är inne i någon sån här, inte gravid då, men inne i någon sån här boa, fixa ordning period. Jag vill liksom bara, som sagt, som jag sa innan, så det är någonting som inte flyter i som vi har just nu. Vi måste göra någonting åt det, och första funderingen var valt så att, om vi ska börja med det här. Vi har ju det rummet uppe, nu är Oskar här, han kom ju hem igår. Så han sover borta i Alexanders gamla rum. Annars skulle jag gått och visa där. Men vi bar faktiskt in vår säng som vi hade ju en säng i kuren förut när vi hade den i husvagnen.
Så den bar vi faktiskt upp igår till det rummet. Så jag sa faktiskt det, jag tror att Hampus och jag pratade med det om att vi kanske skulle provsova där uppe för att se hur vi känner att det funkar. Nu när vi ändå har en säng, det är en 160 säng så det funkar ju att sova i. Och Hampus skulle liksom provsova där ett tag för att se om vi känner att vi skulle kunna ha vårt sovrum där uppe. Då skulle vi kunna flytta upp vårt sovrum. Birk får kvar sitt och då kunde Isabelle flytta därifrån för att vi kunde Ture få hennes rum och så flytta henne någon annanstans för då har vi liksom de små barnen vid oss. Då har vi liksom tre sovrum på det våningsplanet om man säger. Ja. Då skulle vi kunna få till ett lekrum här nere och så ska vi bara fundera på vilket rum Isabelle då skulle få istället. Svårt. Ge oss gärna tips på hur ni, alltså, ni kanske inte vet exakt hur vår planlösning ser ut. Jag tror inte vi har någon, jag vet inte vart jag har den riktigt. Annars har jag lagt upp den. Men har ni tips så kom gärna med dem. Det känns, vi behöver input. Så, har hunnit hänga lite tvätt, vika lite tvätt och det där. Och nu har jag satt på mina finskor. Kolla. Snygga va? Höga stövlar, det är alltid snyggt. Ja, nej. Det är ju så att här där vi bor, där det liksom, man bryr sig inte så himla mycket. Är det kallt så är det kallt och då har man power skor på sig. Han skulle precis komma, eller precis komma, han ska komma alldeles strax för att hämta upp mig. För vi ska på ett möte klockan 1 och klockan är nu. Ja, typ 20 i. Så att det är läge att åka så jag ska bara klä på mig och invänta att min privattaxi kommer. Nej men vi har ju våran andra bil, eller bussen körde vi in i fredags. Till stan och vi har inte fått tillbaka den givetvis eftersom det var helg. Så att nu har vi bara två bilar. Och Erik Hampus har ju varsin. Så att jag kan ju gå dit givetvis. Men nu när han ändå var ute och körde så ska han få bara sväng förbi och hämta mig. Innan vi åker dit då, på mötet. Här är lite rester från gårdagens kalas. Undrar om vi kanske borde plocka in det. Shit. Det var någon som ville se här ute hur det ser ut. Det är så svårt att se på kvällen. Men här är det liksom bara, nu har det tyvärr så liksom snön blivit som socker om man ska säga. Den liksom platserna som vi gjort ordning för att kunna sitta har försvunnit. De har liksom, sitter man på dem så bara far de bort. Men där ska vi ta in och diska. Den var kvar igår eftersom den var varm. Så att, men här hade vi skottat upp som en cirkel där vi satt. Och så här är veden kvar som igår och även där. Men så har vi haft marschaller runt om. Det ser kanske inte så himla roligt ut just nu. Men det var fint igår, jag lovar. Det här måste vi ta tag i någon dag också. Det där bordet tog vi ut från kontoret. Ställde det här ute och sen... Ja, så står det här ute. Den där ska inte heller stå där. Den är från cigaraffären, en gammal som har gått sönder. Den ska också slängas och sen allt det här. Det ser så fult ut när man ställer ut alla pulker och snowracer och allting på ut efter väggarna så här. Så jag vet inte, jag måste hitta någon bättre lösning på det. Men inte just nu. Nu ska vi åka. Då är klockan 16.02 för att vara exakt. Och vi har kommit hem från jobb. Det var lite olika uppgifter idag. Förskola på förmiddagen, ett lunchmöte på cigarraffären och sen förskola på eftermiddagen igen. Nu. Hej, välkommen till huvudet springande. Ja, och vad nu? Måndag, det är såhär, som många andra så har man väl ganska mycket såhär som behöver göras. Det ser ut som att Linda börjar städa och grejer och dona lite grann här. Och när hon ändå är i farten med det så blev hon jättesugen på att städa i kylskåpet. Jag hör dig. Ja. Jag råkade nyss öppna kylskåpet och irriterade mig lite grann över att jag inte kunde hitta någonting.
Förutom att jag råkade hitta så här, vad är det här för tom förpackning som någon har ställt in? Och vart är det här? Och ja, varför är det upp och ner där? Och så vet. Så det behöver städas i kylskåpet och det behöver lagas middag. Så att, det är väl det som är planen för tillfället. Ja. Typ. Och jag borde raka med sig också nu. Ja, det är på tiden. Kommer hon snart upp, säger han. Ja. Det. Vad ska du göra? Jag borde raka mig, sa jag. Faktiskt. Ja, faktiskt. Borde gjort igår redan. Mm, ja, precis. Ja, det borde jag ha gjort. Men nu gjorde inte jag det. Utan nu kanske det blir idag. Vi får se. Jag borde vaxa mina ben också. Ja, det är så tråkigt att vaxa ben. Jag har dragit på här sedan november. Och nu ser jag framför mig att alla ser hur fin mina ben är. Ja, alltså. Alla fick en såhär, sudda bort tanken. Tänk inte mer på det. Bort. Linda såriga ben. Ja, du vet såhär. Försök inte tänka på det nu, tänk på det trevligare. Enhörningar i paradiset, vad som helst. Ja. Det försöker jag göra när du ser mina ben. Ja, enhörningar. Ja, så går vi mot ljusare tider nu. Så då kommer det synas också, ännu mer. Det är bra med vinterhalvåret ändå, tycker jag. När man inte behöver liksom se så noga. Så det är ganska mörkt ute. Ja, den är mörkt. Dygnet runt är det mörkt. Så ser man inte om benen är håriga. Nej. Nej, så där. Men nu börjar det ju vara. Alltså, nu är det mitten på februari. Du brukar ju ibland säga att du tycker att jag ska ha klänning på mig. Men nu skyller jag ju på att den inte har vaxat mina ben så tycker jag. Ja, vad snart kommer klänningvädret eller vad det var. Ja, det är ju en bit bort kanske. Ja, så jag sken i solen nästan. Ja, det var nästan mörkt. Det var minus 13 grader och solen sken. Så det var ju ändå typ klänningväder. Ja, något sånt. Ja, vi funderar på det. Fundera på det. Nu är det läge att städa kylskåp och laga middag. Hittar du något här förresten? Det är väl någon. Lite så här. Ja, så, nervösa och sånt. Ja, när det är... Jag vet inte hur länge det har stått. Kaviar, samma som här. Den tar nog där på ungefär 3 dagar. Ja, men det gör det. Det är lite otäckt. Ja, men öppnade såna här grejer bara att hiva, tänker jag. Choklad. Ja, den som var från förra helgen. Ja. Men vad bra att vi ställde in. Alltså, det här kan man ens visa det här. Alltså, det är pinsamt igen. Ja, men sånt här är ju liksom när det är sanitär olägenhet i kylskåpet. Och pesto, den använder ju på sommaren när vi har sallad. Ja, just det. Hur länge håller pesto när den är öppnad? Ja, ja, 0-2-0-8-21, det är inte så himla länge ändå. Mm. Ostlöper, det kommer man använda till jul då, den här gamla. Ja, då går inte det där att använda längre. Mm. Nej. Längre sparen. Öppnat sill från en jul, känner du att absolut. Du är jättesugen? Nej, inte just idag. Reda på bossengurka, någon som känner att de liksom vill ha en samling, så har vi i början. Ja, vi har ju en ganska, liksom, ja, men ändå 2 små och en stor där, ja, har vi. Ja. Så kan man komplettera den med inlagd gurka, tänker jag så här. För det har vi 2 stora och en liten. Ja. Så. Så att, de kan stå kanske bredvid vår samling av nötter som vi hittade med svenska fritt. Ja, det är mandelsamlingen tänker du på, som vi hade både krossad och flagad och vanlig och allt vad vi nu hade. Mm. Vi har bra samlingar. Men vi har är de värt någonting, tror? Det borde de ju vara. Alltså såna här fina gamla rariteter. Ja, men alla kan inte ha sånt där. Nej, det tror jag inte. Alltså lite sallad från den här igen. Eller fredagstacos. Eller fredagstacosen där, ja. Ja, men det är ju bara måndag. Ja, så steker vi upp det, tänker jag. Jag gör en gryta, det blir bra. Mm. Nej, men mycket gott verkar vi ha ändå. Alltså vi är ju sämst på, vi sparar på så vi har mycket grejer, så är det småslattar. Ja. Varför äter vi inte bara upp den här lilla slatten liksom? Ja, nej, det, nej vi sparar den här i någon vecka, det blir bra. Det är ju liksom bättre att bara äta upp den när den är liksom... Ja, men när det går att äta den. Precis, den där. Ja, men precis. Nu går det liksom inte att starta en par veckor. Nej. Mm. Varför är det så mycket gräddfil? Nu köper du alltid gräddfil. Jag tycker alltid jag brukar, vad heter det, jag tycker alltid att jag brukar glömma att köpa gräddfil när vi ska göra dipp. Ja, men det, alltså det är endast, alltså vi använder ju krämfärd, eller gräddfil till en sak, ja, det är bara dipp. Ja, och så har vi det. Vi hade liksom, men hur, hade ja, men hur har de blivit över då? Jag vet inte. Nej, nu måste vi äta dipp. Ja, det blir det ikväll då. Ja. Måndags dipp, chips. Stoppa några små stackars tomater. Ja, det kan vi göra. Mm. Sparade det en sån här som det går när vi lagade mat? En? Ja.
Men måste jag bara ramla ur den? Ja, absolut. Men då måste jag ramla ur eller något, eller? Ja, jag visste väl den jag skulle skära i ordning. Ja, med grytan jag gjorde igår. Ja. Det har lite ordning. Ja, jag behöver använda spisen där. Ja, tänkte jag. Så att... Ja, tända på grillen ute. Ja, nej men kämpa på med det där så säger du till om du hittar något mer trevligt. Det är gott som vi kan äta på. Det här är också bra. Varför har vi köpt en hel sån här, öppnat den och sen inte tagit en enda? Jag vet inte. Ja, bra fråga. Ja, det är också tillsammans med chipsen. Ja. Jag tror jag har en samling på räksallad när jag börjar kolla. Det är som att samlingarna uppstår helt spontant här. Alltså de bara blir... Nej, men fyra. Vi toppar med en Rydberg. Ja, visst. Det är en fin räksallad där mitt i alltihopa. Så det här är ju under alltså så här... Tapar. Mm. Och ostbitar. Varför äter vi inte upp hela? För lämnar vi en centimeter? Varför äter vi inte upp resten? Nu är det ingen som äter den här. Nej, nu är den ju legat och blivit äcklig. Ja, nu ska jag laga mat. Så är klockan 7:45 och jag har kört ett hemma jumpapass, kan man säga jumpapass, men ja, ni vet så här, coronasäker hemmaträning, gå inte på gymmet utan träna hemma grej, körde jag nu. Innan det var vi på ICA och postade några paket som skulle iväg till er tittare. Och så, och det blev uppvärmningen det, även om man inte blev så himla varm av det för att vi hade 18 grader minus. Men ja, i alla fall. Promenad till affären, postapaket. Ett träningspass på 50 minuter. Och nu kanske jag ska gå och raka mig. Och duscha och göra kväll. Typ så. Erik håller på och snickrar ner hos Alexander, tror jag. Han springer i alla fall fram och tillbaka med grejer. Oj, vad mörkt det var här. Och Doris ligger i fåtöljen. Hon dött igen, ser ut som. Kolla. Alltså den här hunden. Vad har den för stil? Doris, du ser ganska puckad ut. Ja. Du hamnar upp och ner. Ja, så är det. Och du? Jag råkar ju hamna på en förlossningsberättelse och en som väcker 36 och ska ha en bebis. Och jag som sagt, jag inte vill ha en fröda. Varför himlade du mig in? Varför? Ja, vi pratade om det här bara häromdagen. Jag vet. Jo, igen, det här med jag bebisar. Jag vill inte ha en bebis, men det såg ju lite mysigt. Det är lite trevligt med bebisar, fast om man tänker ett steg längre så nej. Nej, jag vill inte. Jag vet inte, det är så här. Jag vet inte, jag vill inte ha någon egentligen. Nej. Det är bara så här, man sitter och tittar på andra, det gör ordning. Ja, jo. Det är lite så gosigt, du vet. Tänk barnbarn, det är nästa steg ja, i livet. Ja, men det hade ju varit himla käft. Ja, tänk barnbarn. Man kan vara bak som lånar när man vill. Ja, man kan fixa hur mycket eller hur lite man vill. Ja. Det finns inga krav. Nej, precis. Det är kravlöst. Jag känner att det blir kul att kunna liksom köpa grejer man hittar. Ja. Och ja, kunna hjälpa till med det man kan liksom. Ja, precis. Ja, barnbarn, det tänkte jag när du håller på med sånt här och tittar på bebisar. Jag kan vänta något år. Ja, det får vi se när det blir i och för sig. Det kan vi knappast styra själv. Troligtvis inte. Nej. Man kan inte beställa barnbarn på posten. Nej, det sägs ju så. Ja, ja. Ja men titta på det, det är min nummer. Bra, och sen så blir det kvällsfika och då blev det alla 80-talet idag, ja, eller? Ja, vi kör 80-tal, all in. All in på 80-talet då, ja. Och i rostmack med marmelad. Ja, det låter precis som träningsmat till dig. 2021-style. Ja. Ja. Alltså så var det ju på 80-talet, då var det så här, åh man ska äta mycket makaroner.
Alltså, pasta var ju bra. Pasta, det är grejen när man tränar. Så var det ju, kommer jag ihåg. Där blir det som när man bara... Men... Det kanske är bra liksom, du vet, kvällen innan och morgonen innan. Eller förmiddagen, ja, när man ska träna sådär. Om man ska göra ett stort lopp så. Kanske. Men det kanske inte är liksom bra mat varje dag. Nej, men då var det bra. Ja. Ät pasta och ris. Det har ändrats dit i rekommendationerna. Det har det. Men vi går tillbaka till 1988 års rekommendationer. Ja. Två glas och boj med mycket socker och så kör vi marmelad och ja, ljust rostbröd. Inte, ja, vi brukar inte ha och boj hemma. För nej. Då dricks det upp, ja, på 2 sekunder. Vi vet ju det. Vi köpte det idag. Ja, då får det bli det. Det blir inte samma sak riktigt. Det blir inte riktigt 80-tal om man gör den själv. Nej, nej. Det känns alldeles för ja, gud. Den är, ja, nej, för lite socker. Då är vi tillbaka på liksom 60-tal, tänker jag. Man ska göra den själv. Ja. Ja. Nej, här blir det 80-tal. Färdig och boj med mycket saker. När vi tjatar nog om det. Ja. Vi gör inte reklam för att boj. För chokladdryck kan man säga. Skitsamma. Vi gör inte reklam för det, utan det bara det att vi ska ha det. Så, nej. Ja, bra. Nu ska jag gå och duscha och sånt. Och sen så ja, kvällar vi. Bra. Ska vi slänga in det här? Jag vill spela. Ska du göra det då? Ska du vispa grädde till pyttepannan som är kvar? Ta allt. Ska du höra det här? Så. Så har du det här. Håll i hårt. Jag snurrar då. Ja. Och då vispas grädden. De är inte mycket. Ja, de är lite hårdare då. Ja. Så man kan spritsa ut den. Mamma. Mamma sa att vi får äta den. Får den inte? Nej. Var det bara det är vi som bestämmer. Är det ni som bestämmer? Jaha. Inte Moa, det är alla. Mm-hmm. Tills kväll man sitter i soffan och kollar på en annan film, tomtefilm kanske. Hörru du, klockan är 6:30. Så jag tror inte det blir någon film just idag, eller? bara äta så. Ja, bara knöla i sig en sån där till kvällsvika. Hur många är det? Har du varsin? Ja, vi får en var. En var? Ja, alla får en. Okej. Okay. Då får vi kolla. Det går bra. Ja. Om det inte går bra kan vi ta bort några. Kan spara dem. Okej. Okay. Kan vi kolla. Ja. Klockan har blivit 6:30. Jag tänkte att jag skulle visa kylskåpet. Det låg det sport igår. Han tränade lite grann och sen så vart det soffläge. Alltså det vart ju inte kanske så himla stor skillnad, men... Jag stoppar upp allt sånt här jom som man inte använder varje dag här. Crème fraîche, allt bra att ha. En samling av 3 minst, tänker jag. Då har vi mer. Lite rester från idag. Mamma, jag är törstig. Ja. Lite bättre bröd i alla fall. För den uppmärksamma så ser det ut som skit i håret. Men jag ska gå och duscha, jag lovar. Oj, där sitter Tura också. Vad gör du? Doris, ja. Håller du på att mata Doris med macka? Men blir du mätt om du matar Doris med macka då? Macka! Det är gott. Vill du gå och sova nu? Ska finna tofsar du i håret? Har du haft pippi tofsar idag? Ja, jag tror faktiskt att vi ska ta och avrunda här. Vi ska göra semmelbullar, eller semler. Bullarna gjorde vi i den där långpannan och frös in faktiskt. Vi hade kvar sådana, så tog upp det. Alla på vispa grädde nu och ska göra lite semler till kvällsvika. Det blir ungefär det vi ska göra ikväll. Jag var så här affären och slutade inte för en kvart. Oj, vad gör du? Slutade inte för en kvart över 5. Så att de kvällarna blir liksom så himla korta. Så det är så här, kom. Oj, hoppsan. Försiktig Doris. Eller Ture menar. Han går sönder. Det blir mer att komma hem. Skynda sig och värma på lite mat och äta. Och sen så är det liksom läge att börja natta barn. Så att det är en sån kväll ikväll. Men vi syns igen på fredag.
Och då är det ju först vlogg, sen har vi live 10:21:30. Gick det bra där, Ture? Gick det som du hade tänkt? Ja. Är du färdig? Mm. Vill du inte ha mer macka? Jag fixar det där, ja. Supersmidig grej den här selen faktiskt. Annars hade vi haft tur överallt om vi inte hade haft den. Åh, hej! Så, glöm inte att gilla den här videon och prenumerera. Så syns som sagt igen på fredag. Ha det bra!